Man får alltså mest gjort väldigt tidigt på morgonen eller väldigt sent på kvällen, känns det som. De har inte kommit igång på morgonen, för då kommer man liksom efter på något sätt. Jag har ju tre små flickor hemma, så de brukar väcka mig på morgonen. Eller jag behöver ingen väckarklocka. Det är väl runt 5:30. Men då har ju farsan redan varit igång någon timme innan jag kommer hit då. Så jag försöker få frukosten med tjejerna. Sen är det inte alltid man får kvällsmaten med dem, men har man fått frukosten så är det bra. Jag heter David Boketun. Jag jobbar här på gården tillsammans med min pappa. När jag var liten så tyckte jag att lantbruk det var, och djur framförallt, det var bland det roligaste man höll på med. Sen fick jag tyvärr astma. Jag blev extremt allergisk mot djur och damm och allt inom lantbruk egentligen. Så när jag var liten fick jag ha gasmask på mig. Jag var ute bland djuren. Det jag saknade mest att inte vara hemma, det var ju att man missade ganska mycket. Man missade vad som hände. Och jag jobbade ju som säljare där i 6 år. Och så kände jag väl att jag kan vara gött att vara lite mer hemma istället för att resa omkring. Och så fick jag en dotter som heter Elsa i samma veva. Och det visade sig att astman har gått över. Så allt är väl bättre egentligen mot vad jag hade innan. Förutom den 25:e, det var kanske bättre då. Här i Idala har ju det mesta försörjt sig på lantbruk. Gården är ju egentligen min föräldragård då, så den har varit i släkten i 6-7 generationer. Jag kommer inte ihåg allting från egentligen jag var liten, men jag kommer ihåg att jag hjälpte alltid till med mycket. Det var ju mycket arbete ofta. Men mamma och pappa, de hade ju kanske 8 kor och 10 suggor och några höns. Och de klarade sig ju på det. Och vi var ändå 3 barn och det var inga problem. Det var inte riktigt den stressen då. Men samtidigt var det man skulle kanske gräva för hand, eller det var ju mycket så manuellt jobb. Jag har ju solceller, så vi får ju fram lite el i alla fall. Elförbrukningen på gården så har vi 75% ute solceller. Vi får hellre lägga ner lite pengar på det faktiskt. Det känns bättre för oss också. Vi är ju snälla mot naturen tycker vi. Vi börjar ju alltid med att titta till djuren. Se om det är någonting som har hänt under natten och om det är någonting med kallningar eller liknande. Den är utfodring av djuren. Nytt strö så de ligger gott. Så man mår ju bra om de mår bra. Ja, de har ju havsutsikt också kan man säga. Så de har ju alla förutsättningar. De har ju både att gå på fält och kan gå lite i skogen och sen kan de gå. De anpassar ju lite grann efter väderleken. Ofta vill de ju vara där på sommaren där det drar på lite vind och så. Så de tar ju sina platser och de gillar bäst. Det är en frihet. Det är en frihet att kunna göra det man vill göra. Jag tror ju på att mina tjejer tycker det är jättekul att man är här på gården. Då. Elsa och Vilma, de större tjejerna på 4 och 6 år, de är ju ofta med och matar djuren. Och ja, det känns jättebra att vi har en så att säga bygdekvarn på så nära avstånd. För det finns ju inte så många kvarnar kvar, som det mesta är ju jättestora. Ja, de är ju väldigt engagerade, både Andreas och Bengt, i kvarnen. Och det är kul för oss att jobba med ett litet familjeföretag. Ja. I och med att vi också är ett litet familjeföretag. Ja. Det borde ju bli bra. Ja. Det blir bara vem.